Is this? Would someone care to help me capture this? Excellent. Och jag gråter ibland när jag ligger i sängen för att få ut allt det som jag har i mitt huvud. Och jag känner mig lite finurlig. Och jag vaknar på morgonen och kliar ut. Och jag andas så djupt att jag blir jättehög. Och jag skriker så högt jag kan. Vad händer här? Och jag sa hej, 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 hej. Jag sa hej. Vad händer här? Och jag sa hej, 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 hej. Jag sa hej. Jag har ett svärd.